Oscarsteatern börjar solomomentet lida mot sitt slut. Men vi har en deltagare kvar. Och det är Charlie. Under 12 år har vi aldrig haft en så studsig deltagare som Charlie är. Och det har vi lärt känna nu under några dagar. Var kommer det här studset ifrån? Jag vet inte. Jag har alltid varit ganska studsig av mig. Men du, den här energin, ja, den har både varit till din fördel och ibland lite som att du nästan har blivit övertänd. Har jag rätt? Jag vet ju om alltså, att jag har en tendens att bli övertaggad. När jag går in för det väldigt mycket så brukar jag försöka verkligen tagga efter på det. Att jag försöker snarare hålla ner mig själv än att tagga till för mycket. Då blir jag bara... Studsa lite mindre och gå lite mer. Ja. Bra, stort lycka till idag då. Tack så jättemycket. Ja. Körs du riktigt, Charlie. Just nu försöker jag verkligen att hålla fokus. Så att bara se till att göra allting genomtänkt. Nu vill jag visa juryn vad jag kan göra på scen. När man väl går upp där så händer det mycket i kroppen. Det finns nog inga andra lägen där det kommer den sortens nerver liksom. Det är en utmaning. Hoppas inte ska ställa till det. Hej! Du har alltid så mycket energi. Det är härligt att se. Tack så mycket. Mm. Vi har ju varit väldigt nöjda med dig hittills. Men gruppmomentet, det var ju liksom, det var ju katastrof. Det här var en enorm besvikelse. Underleverering. För mig känns det som att du är liksom en femåring på scen. Och du är ju ändå 25 år. Det måste ske en väldigt drastisk skillnad, känner jag, i framträdande som vi får se. Absolut. Vad ska du sjunga för oss idag? Jag ska sjunga Chandelier. Mm. Det är en enorm låt. Ja. Men hur kommer det sig att du valde den låten? Jag tycker det är en fantastisk låt. Och jag har får en skön känsla av den och jag tror att den kommer passa bra. Ja, okej. Okay. Det är en väldigt känslostark låt. Men man håller på med musik därför att man känner så starkt för och man vill det så gärna. Och samtidigt som det är en utmaning. Så att nu ska jag bara se till att sätta det. Party girls, don't get hurt, can feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one for a good time, call phones blown up, ringing my doorbell. I feel the love, feel the love. Oh. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier. Nice. Det där tyckte jag var jättebra alltså. Jag gillar det där som fan alltså. Jag tyckte det var jättebra. Jag tycker det här var ett av dina bästa framträdanden. Det var väldigt kul att se. Och du går verkligen från klarhet till klarhet. Jag tycker absolut det där var ditt bästa. Vad glad jag blir. Tack. Okej, okay, Charlie. Vi kommer ge ett besked till dig imorgon. Tack så jättemycket. I think he murdered that shit. Killed my expectations. Det känns jättebra. Åh, riktigt så här nervkick alltså. Ja, Charlie blir alltså den sista att gå vidare till morgondagens besked.